Hej då. Hej då. Nu ska Oskar köra upp. Nej, du ska träna. Ja, det är vi kör upp så. Ja, hej då. Nej, du ska träna. Ja, nu kör då. Hej då. Det jag ska göra nu är att han övningskör innan han ska köra upp så att han ja, kommer in i vanorna med att köra. Okej, under tiden Oskar tränar med sin körskolelärare så bokar jag flyg för vi ska ner till Stockholm och ha lite möten. Det ska bli spännande. Borta, vänta, jag ser Oskar, han sitter där borta. Där borta sitter Oskar i den där vita bilen. Han ska köra upp nu. Han har flera personer i sätet. Det är inte bara, han är inte själv. Det är flera som sitter i bilen. Han kommer åka förbi mig. Oj, vad tror du? Jag blir så nervös varje gång. Tror du han klarar uppkörningen eller? Nu åker han förbi. Han ser så fokuserad ut så han inte såg mig. Oj, där är han. Jag måste köra efter han, tror jag. Inte? Okej, men där åkte han iväg i alla fall. Ja, där är han. Där var Oskar. Tror du han klarar det? Eller inte? Han är där i sin Volvo. Jag åker ner och hämtar han. Och så åker vi till flygplatsen. Tjoho! Okej, det här är skitspännande. Det visste han såg glad ut. Men det hjälper ju inte att han ser glad ut. Det är fortfarande killen i bilen som bestämmer om han får eller inte. Vad händer? Det vet vi inte. Usch, det är så jobbigt att sitta där inne och snacka här. Nu ska vi se här. Ja, oh, han klarar det, han klarar det. Nu jävlar. Shit, vad skönt. Ja. Då har du körkort. Nu har jag körkort. Nu får jag enkelt att köra bilen. Ja, hej då. Ni har det så bra. Ja. Vad ska du köra nu? Gud vad konstigt. Nu ska jag sätta så här, för du kan sätta ut på Facebook. Hej då. Men var det din trafiklärare? Ja, det där är ju min trafiklärare. Förstår du att jag tyckte det var roligt att köra med henne? Ja, det förstår jag. Nu måste jag till flygplatsen. Ja, har du bokat biljetter? Ja. Shit! Åh, vad skönt! Du har körkort! Yes! Men vadå? Det var inga fel nu. Det var inga fel! Oh my god! Jag tycker det är helt galet att det lyckades! Jag vet. När jag satt där, jag bara såhär. Ja. Stämningen är exakt som på alla förra. Så bara, ja men du är godkänd. Jag bara, nej men vad säger du? Åh! Nej men vad säger du Erik? Nej men jag är sjuk. Wow! Men jag ska säga till mamma om hon vill det. Ah. Han klarar det! Woohoo! Tack så mycket Ingrid! Shit. Ja. Ja, nu är det en spännande vecka som händer nu. Med mötet med Spider. Ja, shit, nu händer det grejer i Stockholm. Det blir skitspännande. Och träffa våra föräldrar. Ja, vi träffar föräldrar. Och Elis. Nu behöver vi kort. Ja, då ser vi plånbok. Där, då ska vi parkera här på flygplatsen då. Det här var jobbigt. Bankomatkortet jag kan koden till har jag inte. Jag har bara det jag inte kan koden till. Hur gör du då? För du måste ha vi måste ha bankomatkort. Oskar. Mm. Och det här jag frågade igår om du hade det. Ja men jag har ju min plånbok. Om du måste ju kolla om du har kortet. Det är helt jag orkar inte. Nej vänta, jag kanske. Hallå? Hallå. Jag klarar att köra, jag har körkort. Fy fan vad skönt. Nu tog Elis här framför mig. Här, du kan... Ah, fuck, vad långt kort. Snyggt! Då drar vi in. Yes. Ja, nu sitter vi här på flygplatsen i Östersund och inväntar vårt flyg. Vet du när det går? Ja, vi ska boarda om en halvtimme. Vi ska boarda om en halvtimme, så då är det perfekt. Jag har beställt en hamburgare, så den blir väl uppäten precis till när vi ska borda. Mm. Sen åker vi mot Stockholm. Klarar du det här, Oskar? Jag vet inte.
senast så hade jag ju glömt allting. Just det. Mm. Boom. I made it. Oj, oj, oj. Nu ska vi få åka lite flygplanen. Gå in i värmen. Gnisslet. Det är så tyst. Det är ingen annan här. Vad kallt. Ja. Jag tror man ska ha jacka här. Det var snö på marken. Kolla, nu kommer det. All right, då är vi framme. Ja, nu är vi tillbaka i Stockholm. Det här är som att säga att det är vårt hemland. Det här är från i Härstammar. Stockholmarna. Hur känns det då? Jag tycker det är spännande det här. Man kan redan börja märka att det är mycket folk. Ja, men man blir lite så här tidig i kroppen såhär. Oh, nu är vi typ, vet inte, det känns som man är på semester. Ja, och snart ska vi liksom träffa familjerna och allting. Ja, det går. Vart ska du? Jag ska iväg och fixa vår bokföring. Och med mamma, för hon är revisor. Ja, ja. Då säger vi hej då då. Hej då! Så ses vi snart igen. Ja. Medan Erik är på väg till sin mamma så kommer jag att gå hem till mig. Cirka 7 minuter bort från Arlanda Express. Så det är skönt att bli välkomnad av sol och mycket varmare väder. Wow! All right. Hemma i Stockholm. Shit, vilken grej! Härligt. All right. Skönt att vara tillbaka. Då ska man väl sätta sig och klippa lite och vänta in Erik och resten av familjen. Hej allihopa. Här sitter Oskar och redigerar. Och det lär han göra hela kvällen. Man får ingen kontakt med honom. Så vi tänkte att vi skulle avsluta den här vloggen. Och det kanske du kan göra, Folke. Mm. Glöm inte att gilla och dela och kommentera. Tjo! Tjo! Ooh, baby, on the track, I'm going room. Try and catch me when I'm...